Då är vi på plats utanför riksdagen. Vi ska alldeles strax gå in och följa debatten och voteringen av den nya barnfridslagen. Och det ösregnar idag i Stockholm, men nu ska vi gå in och se vad som händer och håller alla tummar och tår för att riksdagen nu röstar för stärkta juridiska rättigheter och stärkt skydd för barn som ser, hör och känner till våld i hemmet. Häng med! Då kör vi! Så kommer vi till justitieutskottets betänkande 35, barn som bevittnar brott. Tack, herr talman. Mammas skrik, blod och hårtussar ska aldrig behöva vara barndomsminnen. Idag ska vi rösta om att införa ett nytt brott i den svenska lagboken. Barnfridsbrott. De barn som bevittnar våld i nära relation. Så den här frågan har barnrättsrörelsen sedan, ja, i alla fall tidigt 90-tal drivit. Rädda barnen, Brottsofferjouren Sverige, idag Unison, Kvinnojourernas riksförbund. Och det har varit en mängd olika liksom mindre reformer för att försöka liksom hantera hur ska man låta de här barnen liksom bli bedömda, alltså som att det faktiskt har hänt ett allvarligt brott här mot de här barnen. Man har stärkt socialtjänstlagen, man har infört brottsofferskadeersättning, man har gjort en straffskärpning i straffrätten. Men inget av det här har liksom gett några egentligen avgörande konkreta resultat. Vi kom ju fram till att man måste liksom ta tjuren vid hornen här. Man måste införa liksom att faktiskt erkänna att de här barnen utsätts för ett brott. Göra dem till målsägande så att ett antal andra rättigheter faller ut för de här barnen i det svenska samhället. Först då kan vi ha liksom en chans att faktiskt ta tag i ett av de största folkhälsoproblemen som finns i det här landet. Det vill säga barn som bevittnar våld. Fru talman, med det beslut som fattas idag så blir det ett brott i sig att barn blir vittnen till ett allvarligt brott. Och det är bra och det är också på tiden. Det här är någonting som många barnrättsorganisationer arbetat för länge. Och i det här sammanhanget så tycker jag att det är värt att lyfta fram alla de ideella och civilsamhällesorganisationer som arbetar för barns rättigheter runt om i vårt land. Tack så mycket för allt som ni gör och att ni driver de här frågorna framåt. Vi hade ju stor tillförsikt att vi skulle klara av det här redan när vi började jobba med det här för 10 år sedan. Men det var ju när en av våra partners, Gårdestiftelsen, valde att kliva in och hjälpa oss med att fördriva just den här reformen och att vi fick in resurser så vi kunde jobba med det, som jag kände att nu har vi ju verkligen en chans att genomföra det här. Tack, herr talman. Lagstiftningen måste bli tydlig för att verkligen skydda barnet. Ursprungsförslaget var otillräckligt med villkoret på att våldet skulle vara i direkt anslutning till barnet. Att ta bort kravet på direkt anslutning innebär att lagstiftningen nu omfattar alla de barn som rent instinktivt söker skydd i källaren, lägger sig under sängen eller hittar andra strategier för att skydda sig. När en pappa, ny man eller annan närstående väljer att begå allvarliga kriminella handlingar mot barnet och barnets mamma. Att vidga närståendebegreppet var nödvändigt för att inkludera barn som växer upp i en hederskontext där våldet och förtrycket utövas kollektivt. Herr talman, det är så att det handlar väldigt ofta som bakgrund om att det är mäns våld mot kvinnor, pappas våld mot mamma. Nu, äntligen, står vi för att ge de här barnen ett straffrättsligt skydd. Det som den här lagstiftningen innebär är också att barn äntligen får tala om de här upplevelserna. Barnen får höras inför en process eller till och med i domstolen om de är mogna nog för det. Utskottet anser att den föreslagna straffskalan för brottet barnfridsbrott är för låg. Vi vill se en samsyn mellan straffskalan för grov kvinnofridskränkning och barnfridsbrottet. Och där argumenterar ju vi för en straffhöjning i båda fall.
Dagens riksdagsbeslut handlar om hur samhället ska hantera våld när det har hänt. Men ännu viktigare måste vara att få våldet att upphöra, att det inte ska ske från första början. Attityder och lagar måste här förändras. Arbetet måste fortgå. Nu är det upp till oss politiker att leva upp till förväntningarna. Idag röstar vi i riksdagen om ett lagförslag som bryter ny mark på detta område. Men det kommer snart fler. Nu är debatten slut. Den pågick ungefär 1,5 timme. Det vi ser nu är riksdagsledamöterna som kommer in. På grund av pandemin får inte alla vara här samtidigt. Det är därför så många stolar är tomma. Men det är anpassat proportionellt så att fördelningen mellan de olika partierna är detsamma. Till barnfridslagen har inkommit flera motioner. De handlar om att skärpa straffet för barnfridsbrott, att stärka den särskilda företrädaren för barns roll och att fortsätta utreda hur upplevelser av våldet, som inte innebär att liksom direkt se eller höra, ska kunna omfattas av barnfridslagen. Omröstningen av barnfridslagen sker punktvis, där justitieutskottets förslag, alltså propositionen, ställs mot de här motionerna. Justitieutskottets betänkande 35, barn som bevittnar brott. Ledamöterna röstar genom att trycka på olika knappar. Ja för utskottets förslag, nej för motionens förslag och avstår om de röstar blankt. Beroende på hur de röstar lyser lamporna på väggen grönt, rött eller gult. De flesta av lamporna på väggen lyser grönt, vilket betyder att de allra flesta tycker att utskottets förslag är bäst. Utskottets förslag vinner på alla punkter och barnfridslagen som helhet har nu gått igenom. Jag är så glad att riksdagen nu har klubbat den nya lag som kommer att ge barn som bevittnar våld i hemmet ett starkare rättsligt skydd. Det nya barnfridsbrottet innebär att om till exempel pappa slår mamma inför barnen då har han begått ett brott inte bara mot mamman som blir slagen men också mot barnet som tvingar sig på. En jätteviktig barnrättslig förändring. Nu måste vi dessutom gå vidare och se till att de barn som bevittnar våld i hemmet också får det stöd och den hjälp de behöver. Bra gjort! Ja. Ja, men det är fantastiskt roligt. Det finns 160 000 barn i Sverige, man kan räkna på lite olika sätt, som lever under de här förutsättningarna. Det är ett av våra största folkhälsoproblem. Att träffa otroligt många unga vuxna och barn också under de här åren. Men även äldre människor som har varit gått upp i åren, 70-80, som har den här erfarenheten och hur det liksom har påverkat deras liv och liksom skapat så mycket psykisk ohälsa. Så att ta tag i den här frågeställningen tror jag är en samhällsreform som vi borde gjort för länge sedan. Och jag är väldigt, väldigt glad över att vi nu äntligen gör det. Jonna, hur känns det nu när den nya barnfridslagen har röstats igenom? Det känns helt fantastiskt. Det är ett litet steg men som kan göra stor skillnad. Och det är på tiden att politikerna faktiskt tog upp det här då det är en så stor och viktig fråga. Och nu kanske 200 000 barn slipper. Hur var det att vara inne i riksdagen under omröstningen och debatten? Det var lite nervöst men det såg väldigt ljust ut. Det fanns inga direkta motargument som skulle styrka varför lagen inte skulle finnas. Så att man såg det redan då att det skulle komma men att få se så många ja framförallt, det var verkligen så här okej, ni har hjärtat på rätta stället. Och äntligen är det dags. Vad tror du att den här lagen hade betydit för dig som barn? Ja. Det är okej. Det hade hjälpt jättemycket. Det hade kunnat hjälpa mig att förstå att det var aldrig jag som gjorde någonting fel. Att det aldrig var mig det var fel på. Och kanske fått slippa flytta runt så mycket. Och slippa se det jag har sett. Och varit med om det jag varit med om. Men då tänker jag att den här lagen kan hjälpa så många andra barn som har varit med om liknande som mig. Eller... ja, förlåt, jag har varit lite ledsen. Det är okej. Förlåt. Det är okej. Jag säger alltid förlåt. Ja, du behöver inte.
Det är en stor dag. Nu börjar nästa kapitel. Jajamän, det gör det verkligen. Och så hoppas vi att yrkesverksamma, polis, alla myndigheter, socialtjänst och rättsväsendet i stort får den kompetensutveckling och de resurser som krävs för att faktiskt nu göra ja. Den här lagen rättvisa. Ja. Och det går bara att fortsätta framåt, sakta men säkert. Mm. Det går inte så här, men idag gjorde det en stor skillnad. Mm. Ett litet steg för mänskligheten, men ett stort steg för barnen, om man ska säga. Det tycker jag vi sammanfattar det med. Mm. Nu har vi en ny barnfridslag och den ska börja gälla den 1 juli. Det kommer att bli spännande att se den första tillämpningen av den nya lagen. Och det kommer vara lite saker som vi kommer att behöva följa upp och se hur praxis blir. Och att rättsväsende och åklagare och målsägande beträden och socialtjänst får de resurser och den kompetensutveckling som behövs för att faktiskt göra den här lagen rättvisa. Och så får vi definiera vad nästa steg är för att ytterligare stärka barns rätt till ett hem fritt från våld. Men nu är vi dyngsura och blöta och kalla, så nu ses vi igen om 2 veckor. Hej!